Tallrik. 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 Frånvarande. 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 Lektion. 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 Tacka. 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 Byxor. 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 Bra. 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 Springa. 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 Sjunga. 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 Fläsk. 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 Växla. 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 Tallrik. Tallrik. Frånvarande. Frånvarande. Lektion. Lektion. Tacka. Tacka. Byxor. Byxor. Bra. Bra. Springa. Springa. Sjunga. Sjunga. Fläsk. Fläsk. Växla. Växla. När. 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 Leva. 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 Läkare. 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 Köpa. Köpa. Köpa.
Köpa. Inbjudan. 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 Gråta. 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 Värma. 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 Nacke. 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 Betala. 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 Håll. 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 När. När. Leva. Leva. Läkare. Läkare. Köpa. Köpa. Inbjudan. Inbjudan. Gråta. Gråta. Värma. Värma. Nacke. Nacke. Betala. Betala. Håll. Håll. Smörgås. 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 Leende. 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 Söt. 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 Efter. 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 Göra. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Tandläkare. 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 Björn. Björn.
Björn. Björn. Hacka. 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 Rör. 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 Smörgås. Smörgås. Leende. Leende. Söt. Söt. Efter. Efter. Göra. Göra. Stanna kvar. Stanna kvar. Tandläkare. Tandläkare. Björn. Björn. Hacka. Hacka. Rör. Rör. Ut. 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 Kniv. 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 Vegetabiliska. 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 Arbete. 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 Studie. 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 Groda. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Hatt. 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 Långsam. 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 Kort. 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 Ut. Ut. Kniv. Kniv. Vegetabiliska.
Vegetabiliska. Arbete. Arbete. Studie. Studie. Groda. Groda. Njut av. Njut av. Hatt. Hatt. Långsam. Långsam. Kort. Kort. Bröd. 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 Dra. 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 Tjock. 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 Fråga. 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 Lejon. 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 Elefant. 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 Bra. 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 Sova. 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 Caps. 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 Ledsen. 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 Bröd. Bröd. Dra. Dra. Tjock. Tjock. Fråga. Fråga. Lejon. Lejon. Elefant. Elefant. Bra. Bra. Sova. Sova. Caps. Caps. Ledsen. Ledsen.
ris, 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 växa, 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 växa. Skicka, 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 fånga, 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 fånga. Jacka, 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 bära, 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 bära. Skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, skaffa sig, förstå, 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 förstå. Bära, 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 bära. Skrivbord, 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 skrivbord. Ris, ris, växa, växa, skicka, skicka, fånga, fånga. Jacka, jacka, bära, bära, skaffa sig, skaffa sig, förstå, förstå. Bära, bära, skrivbord, skrivbord, skära, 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 skära. Ljuv, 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 ljuv. Ursäkt, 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 ursäkt. Tand, tand, tand,
Tand. Fröken. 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 Klocka. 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 Kanin. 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 Igen. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Tillsammans. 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 Skära. Skära. Ljuv. Ljuv. Ursäkt. Ursäkt. Tand. Tand. Fröken. Fröken. Klocka. Klocka. Kanin. Kanin. Igen. Igen. Ha kvar. Ha kvar. Tillsammans. Tillsammans. Jobb. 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 Gryta. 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 Trevlig. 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 Alltid. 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 Katt. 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 Rik. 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 Tala. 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 Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Tycka om. Post. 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 Dö. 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 Jobb. Jobb. Gruta. Gruta. Trevlig. Trevlig. Alltid. Alltid. Katt. Katt. Rik. Rik. Tala. Tala. Tycka om. Tycka om. Post. Post. Dö. Dö. Orm. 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 Stark. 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 I. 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 Läsa. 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 Passera. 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 Moster. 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 Billig. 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 Känna. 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 Runt. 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 Gå. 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 Orm. Orm. Stark. Stark. I.
Läsa. Läsa. Passera. Passera. Moster. Moster. Billig. Billig. Känna. Känna. Runt. Runt. Gå. Gå. Lära. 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 Följ. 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 Tillbaka. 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 Djur. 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 Lärare. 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 Kanske. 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 Komma. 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 Säker. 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 Anka. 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 Kyckling. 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 Lära. Lära. Följ. Följ. Tillbaka. Tillbaka. Djur. Djur. Lärare. Lärare. Kanske. Kanske. Komma. Komma. Säker. Säker. Anka. Anka. Kyckling. Kyckling. Ganska.
Ganska. Ganska. Ganska. Näsa. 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 Godis. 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 Tärningar. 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 Cykel. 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 Baka. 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 Spela. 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 Mellan. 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 Stå. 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 Räv. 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 Ganska. Ganska. Näsa. Näsa. Godis. Godis. Tärningar. Tärningar. Cykel. Cykel. Baka. Baka. Spela. Spela. Mellan. Mellan. Stå. Stå. Räv. Räv. Hjälp. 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 Se. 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 Ansikte. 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 Vatten. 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 Vatten.
dyr, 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 tidigt, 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 tidigt. Linjal. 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 Stövlar. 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 Öra, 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 öra. Lycklig, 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 lycklig. Hjälp. Hjälp. Se. Se. Ansikte. Ansikte. Vatten. Vatten. Dyr. Dyr. Tidigt. Tidigt. Linjal. Linjal. Stövlar. Stövlar. Öra. Öra. Lycklig. Lycklig. Tumme. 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 Brorsan. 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 Mor. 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 Räkna. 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 Kärlek. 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 Hungrig. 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 Avsluta. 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 Mun. Mun. Mun.
mun runda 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 vän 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 tumme tumme brorsan brorsan mor mor räkna räkna kärlek kärlek hungrig hungrig avsluta avsluta mun mun runda runda vän vän start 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 smutsig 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 äta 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 börja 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 farfar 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 behöver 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 dansa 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 bakom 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 koka upp koka upp koka upp koka upp lära sig lära sig lära sig lära sig start start smutsig smutsig äta äta
Börja. Börja. Farfar. Farfar. Behöver. Behöver. Dansa. Dansa. Bakom. Bakom. Koka upp. Koka upp. Lära sig. Lära sig. Förlåt. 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 Flyga. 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 Dröm. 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 Studerande. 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 Myra. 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 Sätta. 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 Säga. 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 Måla. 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 Träffa. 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 Aldrig. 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 Förlåt. Förlåt. Flyga. Flyga. Dröm. Dröm. Studerande. Studerande. Myra. Myra. Sätta. Sätta. Säga. Säga. Måla. Måla. Träffa. Träffa. Aldrig. Aldrig. Gammal.
Gammal. Gammal. Gammal. Vita. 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 Middag. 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 Ringa. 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 Suddgummi. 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 Bok. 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 Vilja. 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 Farbror. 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 Sjuk. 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 Hoppa. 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 Gammal. Gammal. Vita. Vita. Middag. Middag. Ringa. Ringa. Suddgummi. Suddgummi. Bok. Bok. Vilja. Vilja. Farbror. Farbror. Sjuk. Sjuk. Hoppa. Hoppa. Blåsigt. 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 Känsla. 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 Resten. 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 Sälja. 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 Sälja.
Beröm. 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 Slips. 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 Öppna. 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 Fisk. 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 Mus. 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 Strumpor. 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 Blåsigt. Blåsigt. Känsla. Känsla. Resten. Resten. Sälja. Sälja. Beröm. Beröm. Slips. Slips. Öppna. Öppna. Fisk. Fisk. Mus. Mus. Strumpor. Strumpor. Tå. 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 Ben. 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 Röd. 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 Väska. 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 Får. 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 Besök. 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 Blomma. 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 Sitta. Sitta. Sitta.
Sitta. Svag. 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 Svart. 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 Tå. Tå. Ben. Ben. Röd. Röd. Väska. Väska. Får. Får. Besök. Besök. Blomma. Blomma. Sitta. Sitta. Svag. Svag. Svart. Svart. Snabb. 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 Fylla. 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 Simma. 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 Mat. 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 Flytta. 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 Törstig. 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 Skriva. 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 Bakåt. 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 Snabbt. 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 Prata. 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 Snabb. Snabb. Fylla. Fylla. Simma. Simma.
Mat. Mat. Flytta. Flytta. Törstig. Törstig. Skriva. Skriva. Bakåt. Bakåt. Snabbt. Snabbt. Prata. Prata. På. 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 Kök. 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 Skön. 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 Nötkött. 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 Häst. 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 Grå. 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 Sväng. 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 Plocka. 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 Uppsättning. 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 Hög. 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 På. På. Kök. Kök. Skön. Skön. Nötkött. Nötkött. Häst. Häst. Grå. Grå. Sväng. Sväng. Plocka. Plocka. Uppsättning. Uppsättning. Hög. Hög. Promenad.
Promenad. Promenad. Promenad. Skratt. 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 Blåsa. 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 Kör. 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 Färg. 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 Öga. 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 Molning. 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 Skjorta. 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 Mage. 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 Kläder. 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 Promenad. Promenad. Skratt. Skratt. Blåsa. Blåsa. Kör. Kör. Färg. Färg. Öga. Öga. Molning. Molning. Skjorta. Skjorta. Mage. Mage. Kläder. Kläder. Dotter. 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 Stol. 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 Väder. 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 Fotboll. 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 Fotboll.
Rena. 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 Anteckningsbok. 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 Stänga. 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 Grön. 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 Polis. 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 Hata. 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 Dotter. Dotter. Stol. Stol. Väder. Väder. Fotboll. Fotboll. Rena. Rena. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Stänga. Stänga. Grön. Grön. Polis. Polis. Hata. Hata. Höger. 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 Mormor. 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 Sur. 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 Varm. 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 Vänta. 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 Hitta. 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 Lilla. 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 Kropp. Kropp. Kropp.
kropp ner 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 ring upp ring upp ring upp ring upp höger höger mormor mormor sur sur varm varm vänta vänta hitta hitta lilla lilla kropp kropp ner ner ring upp ring upp sylt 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 borsta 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 fot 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 gaffel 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 gul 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 falla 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 känna till känna till känna till känna till volleyboll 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 bröst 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 blå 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 sylt sylt borsta borsta fot fot
Gaffel. Gaffel. Gul. Gul. Falla. Falla. Känna till. Känna till. Volleyboll. Volleyboll. Bröst. Bröst. Blå. Blå. Axel. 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 Kall. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Tvätta. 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 Golv. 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 Ensam. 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 Kontrollera. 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 Hoppas. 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 Salt. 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 Kjol. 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 Axel. Axel. Kall. Kall. Använda sig av. Använda sig av. Tvätta. Tvätta. Golv. Golv. Ensam. Ensam. Kontrollera. Kontrollera. Hoppas. Hoppas. Salt. Salt. Kjol. Kjol. Peppar.
Peppar. Peppar. Peppar. Arg. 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 Stor. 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 Nu. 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 Hård. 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 Både. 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 Torr. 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 Arm. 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 Våt. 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 Fattig. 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 Peppar. Peppar. Arg. Arg. Stor. Stor. Nu. Nu. Hård. Hård. Både. Både. Torr. Torr. Arm. Arm. Våt. Våt. Fattig. Fattig. Mycket. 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 Brun. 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 Häftigt. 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 Närvarande. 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 Närvarande.
Lyssna. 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 Familj. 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 Fram tills. Fram tills. Fram tills. Fram tills. Sax. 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 Lång. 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 Svår. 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 Mycket. Mycket. Brun. Brun. Häftigt. Häftigt. Närvarande. Närvarande. Lyssna. Lyssna. Familj. Familj. Fram tills. Fram tills. Sax. Sax. Lång. Lång. Svår. Svår. Oroa. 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 Vår. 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 Potatis. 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 Lätt. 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 Delfin. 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 Dålig. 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 Med. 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 Knä. Knä. Knä.
knä, tryck, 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 gris, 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 oroa, oroa, vår, vår, potatis, potatis, lätt, lätt, delfin, delfin, dålig, dålig, med, med, knä, knä, tryck, tryck, gris, gris, dryck, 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 anlända, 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 ful, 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 sluta, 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 ha, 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 ung, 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 get, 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 hund, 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 ägg, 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 steka, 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 dryck, dryck, anlända, anlända, ful, ful,
Sluta. Sluta. Ha. Ha. Ung. Ung. Get. Get. Hund. Hund. Ägg. Ägg. Steka. Steka. Socker. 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 Innan. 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 Frukost. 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 Ge. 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 Penna. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Av. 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 Dun. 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 Små. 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 Tror. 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 Socker. Socker. Innan. Innan. Frukost. Frukost. Ge. Ge. Penna. Penna. Ha på sig. Ha på sig. Av. Av. Dun. Dun. Små. Små. Tror. Tror. Tvärs över.
Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Prova. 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 Gå. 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 Mjölk. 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 Kock. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Döda. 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 Tå. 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 Dörr. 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 Armbåge. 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 Tvärs över. Tvärs över. Prova. Prova. Gå. Gå. Mjölk. Mjölk. Kock. Kock. Ha sönder. Ha sönder. Döda. Döda. Tå. Tå. Dörr. Dörr. Armbåge. Armbåge. Sjuksköterska. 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 Klassrum. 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 Låg. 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 Valp. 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 Valp.
Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Så. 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 Skrika. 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 Lim. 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 Låna. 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 Punkt. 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 Sjuksköterska. Sjuksköterska. Klassrum. Klassrum. Låg. Låg. Valp. Valp. Kolla på. Kolla på. Så. Så. Skrika. Skrika. Lim. Lim. Låna. Låna. Punkt. Punkt.